Hej och välkommen tillbaka igen det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom multiplikation av bråk. Så om du vill följa med så finns det i sidan 31 och 32. Okay. I din bok ser det ut så här att de har bevisat att när man multiplicerar ett bråktal, en halv multiplicerar med ett halv så får vi en fjärdedel. Alltså man multiplicerar täljaren för sig och sen nämner den för, för sig. Så vad de gör det är att de har delat en hel del här i, i två delar. Varje sida så blir det den här en fjärdedel, den här en fjärdedel, den här en fjärdedel, den här en, fjärdedel den här en fjärdedel. Så om du räknar en den här, det här är ju en fjärdedel och det är också en kvadrat. När man räknar med en kvadrat då har du Multiplicerar du sidan med sidan. Och en halv multiplicerar med en halv är det samma som en fjärdedel som du ser den gula sidan här. Okej. Okay? Ja. Det är den som är härledning uh, för den här uh, genomgången då. Så so, uh, men om vi till exempel multiplicerar en hel och en halv till exempel tre hela och en halv. Och om vi multiplicerar den, då gör vi så att det blir, det finns osynlig där, ettan där. Så blir det tre multiplicerat med ett så blir det tre och sen två. Okay. Därför att multiplikation är ju Eh, upprepande addition så det är ett, tre multiplicerat med en halv betyder att du har tre, en halv plus en halv plus en halv betyder det, det är tre stycken en halv så får du tre halv. Det är en en, en, en förklaring och sen ser du redan att uh, det är uh, Deliaren is story and nemnaren. So, ab vi eh, av, av, nej, umbandla den til blandat form. So, har vi en hel der. O sen resten er jo en hal. Som dum har visat med den här figuren. Ska vi tita po nogra example na do. So, har du en hal. Multiplisara med 3,50 dollar. So, ser vi at Vi multiplicerar dem, så har vi 3 och sen 10. Vi multiplicerar den här. Och sen har vi 3 multiplicerat 4 sjundedelar. Det finns osynlig 1 där. Då har vi 12 sjundedelar. Eller 1. Och sen har vi 5 som är rest då, Okej, okay. 12 dividerat med 7 är ju 1. Och sen det finns 5 som är kvar. Och sen har vi 3 3 fjärdedelar multiplicerat med 6 delar. Då har vi, ni kan, du kan göra på det här sättet 18 dollar. och sen förkortar vi med 2 med 2 så får vi 9 fjortondelar 9 dollar. Men du kan göra så här också That, till exempel 3 multiplicerar med uh, 3 4 multiplicerat med 6 sjundedelar. Så 3 fjärdedelar multiplicerar med uh, 4 7 gånger 7 och sen uh, 6 gånger uh, 3 gånger 6. Men den här sexan kan jag skriva som 3 gånger 2 så kan jag skriva 3 gånger 2. Och den här fyran, just det, jag glömde att säga det. Den här fyran, jag kan... Den här fyran, jag kan skriva som fyra multiplicerar med fyra. Så fyra, ah, nej, okej, okay. det var inte så bra den. det idag. Två multiplicerar med två menade jag, så det är ju två multiplicerar med två. Och som du har lärt dig, när täljaren och nämnaren är lika, då blir det ett. Så den här är täljaren och den där nämnaren är nämnaren lika. Då blir det ett, så har du bara nio delar. Okay. Mm. Det kan du göra på det sättet. Okej, okay, nu är det problemlösning. Ett kassakrin finns 120 mynt. Två tredjedelar av minten är fem kronor. Hur många fem kronor finns i kassakrinet? Kassakrinet där du lägger mynt då. Pig heter det på engelska. Okej. Okay. Vi spar gris, säger det också ibland. Eh, det betyder att du har två tredjedelar av 120 vi pratar om här. Detsamma när du ser av där, då får vi två tredjedelar multiplicerat med 120. Och Det finns osynligt där, ettan. Förlåt för det. Så har vi, du kan göra som jag har sagt, 240 3 Dividera med 3 och sen förkorta den eller dividera den, 24 dividera med 3 är ju 8 och det är ju 80 kronor, Eller 80 stycken 5 kronor som finns där. Vad kan man göra för att inte tänka så mycket? Är ju, har du två multiplicerat med, den här 120 kan jag beskriva som 40 multiplicerat med 3.

Pifterna 130 till 153 för att bekanta dig eller träna dig om multiplikation av bråk. Och så ses vi till nästa genomgång.